Yes, Clash of Nations, Ride Store TV. Vi är i Falun och bakom oss händer det lite saker just nu. Vi har en uppsjö utav världskändisar inom snöskoterbusinessen. Här har vi några, inte lika världskända killar, men vi gillar dem ändå. Vi har Micke Gullstrand som är på Ride Store teamet. Och vi har Martin Ingvarsson, en, ja, vad ska man säga, en lokal hjälte här från Dalarna. Hur står det till, boys? Nej, det är bra, vet du. Hel och fin och åker du, vet du. Speciellt fin skulle jag vilja säga. Du är lite, skulle kunna bli castad till American History X 2. Är det så då? Fast på ett bra sätt. Micke, du har inte lika hel kropp. Nej, verkligen inte. Det här känner jag väl inte så mycket av nu. Men just nu är det mest fötterna. Lite kallt om tårna. Det är kallt om tårna hos Micke Gullstrand i Falun. Vad har vi att förvänta oss den här helgen? Det är fredag nu, det är träning bakom oss. Vi har sjuka riders här. Vad får vi se på snöskotersidan? Ja, det kommer ju att balla ur, va? Nej, men banan är väl i princip identisk med förra året. Vilket är ett jävligt schysst upplägg. De har fyra stycken superkickers och en bar ramp då, en 100-fotare. 100 fot i 30 meter typ. Stämmer bra det. Ja. Ja, det är asbra. Det kommer bli sjukt tror vi allihopa. Du då Martin, vad tror du? Jag tror att det kommer bli sjukt bra åkning. Det är synd att vi saknar hemmahoppet från Malung, Daniel Bodin. Men jag tror att det kommer bli bra ändå med Heath Frisby och Parson och grabbarna. Vet du. Vi saknar även Parson. Det kanske inte du har hört. Men han är skadad också, eller? Nej, för fan. Ja, men fan vad sjukt. Men okej, okay. Vi kan kutta av det här från sändningen sen. Det är lugnt. Vi tar nästa fråga. Vi har ju sett Bodin är skadad, tyvärr. Men det är en sjuk star quality här. Vi har X-Games guld hit och dit och kanske ingen frontflip idag, men det kommer ju gå av. Förmodligen ingen frontflip, men jag tror vi kommer att få se helt sjuka grejer ändå. Vi har ju sett en del på träningen. Parsons som är här drog ju en sjuk 9-0-flip. Aldrig sett det förut. Vad gör de, Micke? Ja, det är ju bara uppvärmningen. Vi får ju helt klart bara vara med och kika vad som, när det ballar ur liksom. Var med och kika när det ballar ur. Vi kommer sända härifrån Ride Store Studion i åkartältet på Clash of Nations under helgen. Och har ni några frågor så har ni vår Facebook-sida. Det är bara posta och get on it.